Velkommen til del 1 av lesjon 4 om Pythagoras sats. Vi skal kolla på en fråga som handler om att kontrollera om en triangel är rättvinklig eller inte. Så vi har två trianglar här. Vi ska kolla om vinkel vid hörnet här är rättvinklig eller inte. Vi ska också kontrollera den andra. Ett sätt att kontrollera om en triangel är rättvinklig är vi testar med Pythagoras sats. Så om till exempel det är ett vinkel här, okay, då kommer 6 upphöjt till 2 addera 5 upphöjt till 2 vara lika med 9 upphöjt till 2. Så frågan är egentligen om 6 upphöjt till 2 plus 5 upphöjt till 2 ger oss 9 upphöjt till 2. Om vi får svaret till ja, då är det rättvinkligt. Om svaret är nej till denna frågeställning, då är det inte rättvinkligt. Så vi fortsätter. 6 upphöjt till 2 är lika med 36. 5 upphöjt till 2 är lika med 25. Och 9 upphöjt till 2 är lika med 8 till 1. Alltså 9 gånger 9. Om vi adderar den här sidan, vi kommer få 61. Och redan på höger sidan har vi 81. Och vi vet allihopa att 61 är inte lika med 81. Så svaret till den här frågan är 6 upphöjt till 2 plus 5 upphöjt till 2 lika med 9 upphöjt till 2. Svaret är nej. Så när du får ett svar som är nej, då är det inte rättvinkligt i hörnet. Så den här vinkeln är någonting annat, men det är inte 90 grader där. Eftersom när vi gjorde den här frågeställningen vi fick svaret nej. 61 är inte lika med 81, okej? Okay? 61 kommer från att du adderar 35 plus 25. Okej? Okay? Så 61 är inte lika med 81. Så det är inte rättvinkligt. Vi skriver samma frågeställning här. Vi ska kontrollera om vinkel här är rättvinklig eller inte. Så samma fråga. Är 8 upphöjt till 2? Addera 6 upphöjt till 2 lika med 10 upphöjt till 2? Man utgår från Pythagorasatsen om man vet att 10 cm blir hypotenusa om det är rättvinkligt där. Och här också om det var rättvinkligt så det var 9 cm som är hypotenusa där. Så, vi tar 8 upphöjt till 2 som är 64. Och sen vi tar 6 upphöjt till 2 som är 36. Vi tar 10 upphöjt till 2 som är 100. Vi adderar 64 plus 36. Det ger oss 100. Vi vet redan att det var 100 där. Så här, 100 på vänster är lika med 100 på höger. Så svaret till den här frågan, ja. 8 upphöjt till 2, addera 6 upphöjt till 2 är lika med 10 upphöjt till 2. Därför den här triangeln är rättvinklig. Det är rättvinklig vid hörnet. Okej, rättvinklig. Det är rättvinkligt där. Okej. Så om du får en fråga i matematik, om du ska kontrollera om en triangel är rättvinklig eller inte, du kan använda Pythagorasatsen. Om du får ett svar ja till den här frågeställningen, då är det rättvinklig vid det hörnet. Ja, alltså jag fick en idé nu att egentligen om man har hittat en sån fråga om någon som försöker bygga en sandlådan. Låt oss säga det är en jättestor sandlådan som är 6 meter lång där och 8 meter. Och du har fått en uppgift att kontrollera om den här sandlådan är egentligen rättvinklig vid hörnet.
Så det du skal gjøre i så fall er at eftersom den er en rektangel, du kan rita en diagonal. Okay? Kom ihåg att det är också rätt vinklig där om det var en. Så du kan använda den här delen, alltså triangeln, no? Och kolla om det är rätt vinklig där. Men utifrån vad vi har precis gjort här, vi vet att om man får 8 meter där och 6 meter där, att man kommer få 10 meter där, då är det rätt vinklig här. Så i en sandlådan, i en lådan, i en box, du kan kontrollera om du har rätt vinkel vid hörnet. Till exempel genom att konstruera den här diagonal för en rektangel. I en låda kanske man behöver träna rimd diagonal också. Får se om vi kommer så där långt i vårt lärande av Pythagoras sats. Rimd diagonal kan vi kolla på så småningom. Så de här två trianglar, det är en av dem som är rättvinklig, okej? Okay? För att introducera till vad som kommer efter den här, alltså på del 2 av lektion 4. Jag vill bara ge en snabb intro här. Om vi kollar på sidorna på den triangel här som är rättvinklig. Vi har 6, 8 och 10. Och ni som har sett lektion 3 om egyptisk triangel, ni kanske märker direkt att just det, denna triangel är rättvinklig. Den är också egyptisk. Om man förkortar med 2 här, då ser man vi kommer till den där förhållandet som är 3. Till 4 till 5. Så denna triangel är rättvinklig också. Egyptisk. Men att kontrollera om det är egyptisk ingår inte i denna frågan. Men jag pratar om den här nu som en introduktion till vad som kommer precis efter denna. Så hang on. Jag vill att du lyssnar några och att du koncentrerar när du tittar på avsnittet som börjar nu. Vilken eller vilka av trianglarna är en rättvinklig triangel? En egyptisk triangel. När vi har löst den här uppgiften, jag kommer säga svaret till en fråga också. Till exempel om man säger utifrån lektion 3 som vi gjorde om egyptiska trianglar. Vi vet att alla egyptiska trianglar är rättvinkliga och de har förhållandet 3 till 4 till 5. Men en fråga är så här nu. Om vi har en triangel som är rättvinklig, som vi kommer upptäcka snart, eller kanske två av dem som är rättvinkliga, måste en rättvinklig triangel förhålla sig till egyptisk alltså situation där förhållandet av sidan måste vara 3, 4, 5? Nej. Så det är jätteviktigt nu att jag säger det en gång till. Vi kommer hitta utifrån de lösningar som vi kommer göra här att egyptiska trianglar, de är, som jag sagt tidigare, de är rättvinkliga och de har förhållandet 3, 4, 5. Men det betyder inte att alla rättvinkliga trianglar måste ha förhållandet 3, 4, 5. Det är därför det finns ett separat begrepp där om egyptiska trianglar. Så man får inte tro att alla rättvinkliga trianglar är egyptiska.
Låt oss svara på denna frågan. Kanske blir det tydligare. Så vi ska kontrollera om det är rätt vinklig vid hörnet där. Och ett sätt att kontrollera är att man testar med Pythagorasat. Så vi ska testa om 5 upphöjt till 2 plus 12 upphöjt till 2 kommer ge oss 13 upphöjt till 2. Så 5 upphöjt till 2 är 25. 12 upphöjt till 2 är 144. 13 upphöjt till 2 är 169. Vi ska addera vad vi har på vänster. Vi kommer att kontrollera om det är lika med 169. Jag ska säga att vi ska checka av ändå samma sak. Så om vi adderar 25 till 144. Vi ser att vi kommer att få 169. Vilket vi fick från 13 upphöjt till 2. Eftersom 169 på vänster är lika med 169 på höger, då är den här triangeln rätt vinklig. Så det är rätt vinklig triangel. Den här är rätt vinklig. Men om vi kollar på längden av sidorna, det är 5, 12 och 13. Utifrån att vi har 5 till 12 till 13, vi kan inte få det till 3, 4, 5. Det går inte att få förhållandet 5 till 12 till 13 till 3, 4, 5. Om någon bara säger, ah, men varför? Ja, för att om du försöker att förkorta den här så att du får 3 till 4 till 5. Det bara inte finns ett sätt att det finns inte ett sätt att göra det. Du kan inte förkorta med 5. Den går inte igenom. Du kan inte få, alltså 5 går i 5 men det blir 1 då. Du får inte 3. Det går inte i 12 och 13. Vi bara pratar om delbarhet nu. Och 12, även om man dividerar 12 med 3 och får 4. Man kan inte dela 5 med 3 och 13 med 3. För det handlar om delbarhet. Så den här triangeln är rättvinklig. Men det är inte egyptisk. Så det är bara rättvinklig. Vi ska testa vad vi har i den här situationen. Vi ska testa vad vi får. Att om vi har delat 4 upphöjt till 2. Plus 5 upphöjt till 2. Om vi kommer att få 6 upphöjt till 2. Så det är en test. Kan vi få 6 upphöjt till 2 genom att addera 4 upphöjt till 2 plus 5 upphöjt till 2. Vi är på lektion 4. Så den här lektionen är baserad på att du har kollat på lektion 1, 2 och 3. Annars får man gå tillbaka och börja om från 1, 2 och 3 för att kunna få förståelse för vad som pågår här nu. Så 4 upphöjt till 2 är 4 gånger 4 som är 16. 5 upphöjt till 2 är 5 gånger 5 som är 25. Och sen 6 upphöjt till 2 är 36. Du ska addera 16 till vad? 25. Och du ser du får 1, 3. Det blir 41. 41 på vänster, 36 på höger. Nej. 41 är inte lika med 36. Det var inte som den här. Så eftersom 41 är inte lika med 36. Denna triangel är ej rättvinklig. Och definitivt inte egyptisk. För att egyptisk triangel de har rätt vinkel vid hörnet och sen har de förhållande 3 till 4 till 5. Så i mitten har vi en triangel som är inte rätt vinklig för att 4 upphöjt till 2 plus 5 upphöjt till 2 blir inte lika med. Så i första hand det är en frågeställning.
Nu ska vi kolla på den tredje. Vi testar Pythagoras sats. Vi ska testa om vi får 30 uppåt i 2. Om vi adderar 18 uppåt i 2 plus 24 uppåt i 2. Mm. Så 18 uppåt i 2. Vad blir det? 18 multiplicerar med 18. Vi får 324. 24 gånger 24 är lika med 576. Och 30 gånger 30 är 900. Vi ska addera 324 plus 576. Om vi adderar den, då får vi 900. Nolda, nolda, nolda. Därför vad vi har på vänster, alltså 324 plus 576 är 900. Vad vi har på höger, 30 uppåt i 2 är 900. Så eftersom vänster led är lika med höger led, då är den här triangeln rättvinklig. Så den är rättvinklig. Så frågan är, finns det en triangel här som är egyptisk? Ja, det kan vi ta reda på snart. Så den tredje som du ser här, den är precis som den första, är också rättvinklig. Men vi ska testa den tredje om det är egyptisk genom att vi kollar på längden av sidorna. Så tar vi 18 till 24 och sen till den längsta sidan som är 30. Och sen när vi tittar på den här, vi ser att om vi får korta med 6, talet som man får korta med kan man också diskutera under ett begrepp som jag skulle kalla på engelska highest common factor. Alltså det finns en faktor som går i 18, 24 och 30, och den är den högsta faktor som kan göra det, och det är 6. För du kan få korta med 2, du kan få korta med 2 hela vägen, du kan få korta med 3 hela vägen, eller så kan du också få korta med 6 på en gång. Så 18 dividerar 6 är 3. 24 delar på 6 är 4. Och 30 delar på 6 är 5. Så vad vi ser här är att den tredje triangeln är rättvinklig. Den är också egyptisk. Vi tar det en gång till. Den är rättvinklig för att utifrån den här frågeställningen är 18 uppåt i 2 plus 24 uppåt i 2 lika med 30 uppåt i 2. Ja, när det är olika, då är det inte rättvinklig. Så, och sen är den egyptisk. Vi ska kolla om 18 till 24 till 30, om de sidorna förhåller sig till 3 till 4 till 5. Genom att förkorta längden av sidorna med 6, den högsta faktor som kan ingå i 18, 24, 30, då har vi 18 delat på 6, 3, 24 delat på 6, 4, 30 delat på 6, 5. Så om en triangel, om en rättvinklig triangel har förhållande 3 till 4 till 5, då är den där rättvinklig triangel också egyptisk. Men här ser vi en rättvinklig triangel som är inte egyptisk. Så
observationen här är att det inte är alla rättvinkliga trianglar som är egyptiska. Men alla egyptiska trianglar är rättvinkliga. Pausa. Spela tillbaka och sen spela om den där. Alla rättvinkliga trianglar är inte egyptiska. Alla egyptiska trianglar är rättvinkliga. Jag önskar dig en bra fortsättning om ditt lärande av matematik. Gällande problemlösning, jag kan lova en till lektion om Pythagoras sats. Så om du ser en till lektion om Pythagoras sats från mig, som kommer vara lektion nummer 5 i så fall, då kommer det handla om problemlösning. Jag har gjort en problemlösning uppgift tidigare, kanske 2 gånger nu, men de kommer från nationellt provuppgift i matematik. Så de finns någonstans på min kanal. Om du letar ordentligt så hittar du problemlösning med hjälp av Pythagoras sats. Men jag lovar en till lektion 5 som inte från nationellt prov utan kanske från en läromedel eller något jag kan hitta på också. Lycka till. Vi ses. Tack för mig. Hej.